Hej allihopa! Jag är här i Porto, i Miragaya. Jag var tvungen att komma hit för att filma till min brors doktorandprojekt. Ganska trevligt, eller hur? Kolla! Vilken fint utsikt! Underbart! Jo, det här är ett projekt för att återskapa centrum, historiska centrum i Porto i framtiden. Det är ett projekt av ett nytt museum. Ett videomuseum.